Realiza con Dubina Nogra, Duflora Nogra. Toronto Flora 3 et Mot Vancouver Canucks. Moliarare, Pierre Engvall for Toronto. Jake Virtanen. Två mål. Inklusive max spel och på Horvat. Och det är det. Toronto är 18-5-2 och Vancouver är 10-15-2. Vancouver Canucks leder i punkt. Brock Besser med 25 punkt och 12 assist. Mål. Nästa match. Ikväll. Imorgon kvällen. Sju. På natten. På CBC Hockey Night i Kanada. Så, det är allt. Tack så mycket. Klicka like, prenumerera, kommentera för och ses imorgon. Hej då!